jag ska lösa ekvationen x upphöjt till 3 lika med 27. Så då får jag att x är lika med tredje roten ur 27. Det tal som multiplicerat med sig själv 3 gånger blir 27. Det är 3. 3 gånger 3 gånger 3 är 27. Så vi har då att x är lika med 3 där.